God morgon på er allihopa och välkommen till mitt kök. Idag ska vi göra pizza. Mm, men vi släpper inte helt taget om julen, för vi ska nämligen ha lite härlig grönkål på pizzan. Vi ska fräsa på den, vi kommer ha lite pancetta på. Vi ska också ha lite klassisk julcheddar och lite ädelost. Mm, och vi ska inte ha någon tomatsås i botten, utan bottna den här med crème fraîche. Det blir en pizza bianco. Exakt. Tommy ska sätta igång med att hacka upp grönkålen. Jag ska börja med degen. Vi ska göra en enkel klassisk pizzadeg med mjöl, vatten, olja, jäst. Man kan ha lite sötma om man vill det. Det här är ju superenkelt att göra själv. Men hinner du inte så går det ju perfekt att bara knalla över till pizzabagaren och be för att köpa en degbit eller köpa färdig pizzadeg i affären. Degen ska arbetas ganska ordentligt så man får ut liksom lite härliga glutentrådar i mjölet. Och sen ska vi låta den jäsa ungefär 45 minuter till en timme beroende på rumsvärmen. Täck över med en bakduk eller lite plastfilm så att du inte, så inte ytan på degen blir torr när den jäser. Grönkålen är en helt fantastisk kålsort som egentligen varit lite bortglömd under flera år, där vi liksom har använt mer brunkål och rödkål kring vårt julbord. Men just grönkålen blir fantastiskt god, framförallt när man fräser ur den lite sakta med mycket lök och sen kanske gräddkokar den det sista. Otroligt god på julbordet, men nu ska vi göra en helt annan variant där vi också får fram mycket av den här söta kålsmaken. Att vi steker lök och kål tillsammans och så lägger man det på pizzan i kombination med ädelost, så blir det helt magiskt. Degen får jäsa, ugnen är på. Hur går det för dig? Det går bra. Jag har strimlat upp grönkålen, tagit bort den grova stammen som vi inte vill ha med, för den blir lite torr och tråkig. Nu ska vi börja fräsa det här tillsammans med lök, så om du kan hacka lite lök till mig. Absolut. Så perfekt. Ska jag hjälpa dig med. Jag tycker det är ganska gott när man ska ha dem på pizza så här, att man liksom bara strimlar löken. Absolut. Man får liksom lite lökbitar, även om man hinner steka ur den. Ja, precis. Det är det som är det viktiga, att man hinner göra löken riktigt mjuk. Man vill inte ha kvar någonting av den syran som finns i löken, utan den ska bli söt och god i det här fallet. Degen ska ju få jäsa lite till, så att det där får ställas åt sidan och vi kan väl ta en kaffe och relaxa lite. Absolut. Så där, nu så är det dags att börja kavla ut. Ganska rikligt med mjöl och sen se till att göra pizzan rejält tunn. Snyggt, Lisa. Ser riktigt bra ut det där. Mm. Dags att hälla på fyllningen. Vi ska ha crème fraîche på, bara någon matsked, bara ett tunt lager. Man får inte vara för frikostig med det som sagt, för att då kommer det bara bli blött och man får inte den härliga tunna botten. Mm. Och sen, om du fortsätter med det så slipper jag börja med över dig, så kommer grönkålen på. Så ska vi toppa med ost och pancetta. Och pancetta, det är ju ett italienskt sidfläsk som är rimmat och sen ibland har det också en väldigt tydlig ton av svartpeppar eller örter, beroende på vilken region man har gjort det här i. Och det ska vi bara lägga över det sista lagret så att det blir lite så här krispigt stekt i ugnen. Så där tar vi och fördelar löken och grönkålen över hela pizzan. Sen ska vi på med ost. Vi har en lagrad driven ost med mycket smak. Och sen ska vi ha lite schysst ädelost också, eller? Mm. En god ädelost, och här väljer man precis vilken man vill ha. Gillar man lite saltare karaktär så tar man en roquefort, och gillar man inte lika salt så tar man en helt vanlig ädelost. Det är precis smaken som styr där. Mm. Och tänk på, inte på för mycket ost. Alltså, det behövs inte så mycket som man tror faktiskt. Nej. Och så avslutar vi med pancettan på toppen så att den liksom, när fettet smälter ner över de andra härliga godsakerna, så blir det en dunderpizza. 230 grader åtminstone, och tänk på att sätta på ugnen i god tid så att den verkligen hinner bli varm, för det där tar sin lilla tid. Och det tar ungefär 15 minuter för att den blir färdiggräddad. 15-20 minuter. Kolla här, the pizza is done. Mm, ser helt magisk ut och pancettan har smält ut och blivit så här härligt krispig. Passar perfekt så här på lördagen innan julafton. Mm, exakt. Och missa inte det här med kål på pizza, för att det är så otroligt gott när den får den här brända ytan dundersmarget. Det är bara att bjuda hem kompisarna ikväll och så kör ni lite pizza och pyssel. Mm, och på måndag då är vi tillbaka här och då bjuder vi på julens allra godaste köttbullar. Det får ni inte missa. Vi ses då. Hej då.